Hej och välkommen till eh, Matte direkt för årskurs 9. Det står här, det här är introduktion för den här boken. Eh, om jag kan kanske kan visa. Och det står här att eh, kapitel har sju kapitel kapitel 1-4 har följande struktur ni får grundkurs grön heter den efter att ni har gjort den så tar ni diagnos det finns ingen facit i grundkurs grön finns facit eh, diagnos, det finns ingen facit eh, lärare, jag i alla fall säger till mina elever att ge dem till mig så att jag kan rätta om jag tycker att de är för svåra om ni tycker att ni har in det riktigt begrepp i den som ni har gått igenom i grön så kan ni välja blå som är lite enklare än grön till och med. Det finns en, en som jag har gjort förut är att mina elever börjar med blå och sen gr grön och sen diagnos. Men om tycker att gr grön är det bästa att börja med så låt bli och sen fortsätter ni till blå och sen persona. Eller grön diagnos och sen röd sammanfattning. Eh, det finns en del där som ni kan samarbeta tillsammans. kan kanske gå upp där. Eh, Arbeta tillsammans är de övningar att det ska vara du och en person. Ni kan jobba tillsammans, det finns sant eller falskt och det finns egna och sen det som jag sa till er. Och sen det finns sammanfattning. Och sen sista kapitlet finns uppslaget. Det här uppslaget innehåller uppgifter av mer öppen karaktär, alltså det finns, det är lite öppet ja, ibland kan man inte svara ja eller nej, det är mer öppet, det finns olika svar på den. Det finns soluppgift och, och Abels med flera valsuppgifter. Eh, till varje kapitel hör en sida med svarta uppgifter som ligger efter kapitel 7. kan ni se den. Det är uppgifter för dig som vill ha en ordentlig utmaning. Då. Sen kapitel 5, den heter igenrepet. är en repetition av alla moment i grundkursen används lämpligen som träning inför nationella provet. Så innan du tar äh, nationella jag rekommenderar att du går igenom genrepet så att de klarar det. Kapitel 6, Stiva linan, är en fördjupning på röd kurs. Kapitel 7 inför gymnasiet ger inblick i matematik på några olika program. Så vad du än bestämt, du kan gå och kolla på dem. Det finns olika. Det finns läxor till kapitel 1 4, uppgifterna är uppdelade i olika svårighetersgrad. Det finns också verktygslådan är en upplagsdel som ger ett tips om räkneuppställning, huvudräkning, enhetsomvandling med mera. Och sen den som är viktigast, facit, när jag skojar. Ehm, svaren tillsammans, de kluringar, regler, uppslag och läxor har jag, eller din lärare då. Så, eh, om vi tittar på innehållet då, kapitel 1 är gul, finns tal, handlar allting om tal. Aritmetik heter den. Och kapitel två handlar om funktioner och algebra. Alltså X och Y. Kapitel tre handlar om geometri. Allting som ni behöver inför gymnasiet är geometri. Och kapitel fyra, den som är svåraste kanske, även de som kommer till gymnasiet sen, procent. Och sen det genrepetet då. Och sen stivalinan, Bråk och algebra, den här är lite Bra om ni väljer att, de, att ha gå till ekonomi, samhällskunskap och naturkunskapsteknik. Ja, och Jag skulle rekommendera att ni tar den här kapitel 6 på allvar. Eh, den. Eh, och sen om ni även om ni går till, tänker att gå till bygg och anläggning, vård och omsorg, handel och administration men tänker att Läsa högre matematik så jag skulle rekommendera även den här stiva linan. Då. Och sen finns det där som har sagt